Okej. Hej och varmt välkomna till ett Brillovox. Vi har ju först och främst sjukt roligt att se så många här så tidigt. Och jag har ju saknat... Hej Fatema. Saknat att vara så här många. Och nu känns det verkligen som vi har startat om igen. Och vi gör det med ett fantastiskt nummer... Eller vad av Brillovox? Avsnitt heter det. Ja. Vi gästas av Fatima Moualim och Leif Elgren. Och det är ett samarbete som vi har gjort med SAK, Sveriges allmänna konstförening. Så Sara Walker och Anna Hesselblom som ska introducera lite närmare. Och jag säger varmt välkomna till dem och räcker över micken så får ni säga lite mer om vad som händer. Anna. Ja, jag ska börja. Hej, god morgon. Ja, vi kommer då från Sveriges allmänna konstförening som är Sveriges äldsta och största allmänna konstförening. Närmare? Okej. Och allmänna i det här fallet betyder då att alla intresserade kan vara medlemmar och ha chans att vinna konst, köpa konst, lära sig mer om samtidskonst. Och vårt enda uppdrag är då helt enkelt att stödja samtidskonsten och sprida kunskap om detsamma. Och det gör vi bland annat genom att köpa konstverk till ett konstlotteri, ge ut böcker om samtidskonst och ge uppdrag till konstnärer som det här som Fatima har fått, som Sara ska berätta lite mer om. Så jag lämnar över micken. Ja, vi bjöd in Fatima till att göra det vi kallar uppdragsverket, som då är en konstnär gör 100 verk. Och vi ser lite av det, eller mycket av det, på skärmarna. Och det är då en stor teckning som sen ska bli 100 fragment som sen ska svepas runt en stor eller en tung metallstav. Och vi filmade Fatimas hela process med att göra den här teckningen. Och Fatima tycker att det är jobbigt att se sig själv här bredvid. Och vi tänkte med det här samtalet att Fatima har haft ett, vad ska man kalla, en dialog med Leif Elgren, som också är konstnär, har varit verksam länge. Och vi tänkte att det här samtalet blir liksom en fortsättning på deras konstnärliga samtal. Så jag tror att jag lämnar det och ni får ta vid om det känns okej. Välkomna. Tack. Hej Fatima. Hej Leif. Ja, högt. Mår du bra? Jo, men det är bra. Jag har funderat lite grann. Jag tycker det skulle vara kul att höra, bli lite nyfiken och höra hur det startade, så att säga. Jag menar, ditt arbete med konst. Och var det någon speciell händelse? Är det något som du kan se bakåt i tiden? Så att det här var, ibland kan det ju vara så, faktiskt. Avgörande. Eller vad man ska kalla det. Det vore kul. Vad som var avgörande. Nej, men jag har alltid tecknat. Tecknandet har väl alltid funnits med. Men det som var avgörande var väl att det fanns väldigt mycket misslyckande. Jag fick sparken från nästan alla mina tidigare jobb. Och det sa väl mig någonstans att jag kan väl inte hålla på med mina jobb, för jag fick sparken. Men och då förstod jag väl att någonting är fel, jag klarar inte av med vanliga jobb. Och någonstans där efter tredje sparken så förstod jag att jag måste satsa på konsten. Och då så satte jag mig ner och började jag började ta teckningen väldigt seriöst. Och då satt jag och jobbade med, inte portfolio, men jag satt liksom tecknare och sökte in till ett open call.
och det var väl då jag... ett awakening någonstans. Så, ja, då förstod jag att... eller jag tog konstnärsyrket mer seriöst någonstans. Men från barndomen så tecknade jag ju och det fanns med, men i vuxenlivet, jag har ju inte heller gått någon utbildning. Det var väl misslyckanden. Ja, det var när jag fick sparken. Det var då jag insåg att... Ja. Konsten är ju, jag menar, att jobba med konst eller vara intresserad av konst. Så oavsett vad det än är, om det är bildkonst eller litteratur eller musik eller vad som helst, så är det ju, det är ju på något sätt en väldigt fredad zon på något sätt, upplever jag det som. Att det är en sysselsättning som är väldigt unik i ett mänskligt samhälle. Mm. Och vad man förstår så har det ju alltid funnits. Människor har alltid behövt eller känt ett behov av att lämna någon typ av tecken efter sig. Mm. Så. Och oftast så är det det enda som blir kvar av mänskligt liv. Så det här att du fick sparken ena gången efter det andra, det var ju som en, vad ska man säga, att du på något sätt blev medveten om, kan jag tänka mig då, att nej, det var inte de här olika jobben, lönejobben som du skulle hålla på med. Ja, det fanns en annan mission. Ja, ett tecken. Ja. Ja. Men jag tänker på också i din familj och så, är det fler som håller på? Fanns det någon sån impuls? Nej, det är bara jag som... Ja. Alltså just kreativt är det ju liksom jag som är konstnär, men... Ja. Det är, alltså, jag skrev faktiskt en text om minnen som följeslagare där jag beskriver så här att jag har hållit på kreativt väldigt länge, men att just att ha orden för vad man håller på med konstnärligt, att det är just orden som är ibland svåra att hitta, men att det konstnärliga kanske finns där, men att orden kanske är, att hitta ord ibland är svårare än att göra något konstnärligt, men att, ja, att det ibland är orden som krånglar eller liksom, men att sitta och skriva någonting poetiskt eller teckna är enklare, men att sen säga att man skriver eller att man tecknar, det är det som är det, att claima det är kanske svårare på något sätt, eller erkänna det eller våga stå för sin teckning, att man ofta tycker att det man gör är så himla äckligt och jobbigt och man vill inte ha något med det att göra. Skrivandet finns där också för din del, va? Ja. Orden, meningarna, texten. Och de kommer ju också upp i teckningen liksom. Så det är ju en, jag ser liksom teckningen som en linje som inte tar slut, och sen så kommer texten ihop med teckningen. Liksom ord som liksom finns i en berättelse som kommer upp. Och det finns också med i uppdragsverket, att hintar i ord som jag har läst eller någonting jag vill förmedla som kanske kommer upp. Så man kanske får ett halvt ord i sin teckning. Eller kanske så ser man en mening där det kanske står kom hem till oss. Eller, ja, nu vill inte jag avslöja allt, men det står hela tiden meningar som, ja,
i mitt gamla projekt Flyktinglandet till exempel, då stod det ju jättemycket meningar som jag hela tiden kom tillbaka till. Och... Ja. Och du, jag menar, när man ser den här filmen som går bakom oss, så det är ju också en performativ aspekt i det hela när du gör dina teckningar i stort format. Jag har ju sett det i andra sammanhang, bland annat på Bonniers konsthallar, när du tecknade på de här väldigt stora glasen. Och det är en viktig grej, så den kroppsliga interaktionen. Så. Ja, det finns någonting som händer i stunden, att man skapar någonting till en publik. Det kanske du känner igen dig i, att göra ett performance med en publik. Alltså att det, men just att mina figurer är ibland nästan lika stora som mig själv. Att en arm nästan blir... Ja, väldigt lång, eller ett ben blir väldigt liksom förlängt, att det finns någonting, att en kropp nästan är utdragen, att det blir något väldigt kroppsligt, men att allting är överdrivet avlångt och smalt igen, den här linjen som aldrig tar slut. Det är väl en referens till att orden inte heller tar slut, att allting bara rinner ut eller liksom förlängs, så att det blir en överdrift i att figurerna också blir krokiga eller liksom långsmala, men också att det blir ett väldigt bra performance, att man ser någon som bara drar en linje som aldrig tar slut, liksom drar och drar och drar. Jag tänker på det är ju man ser ju ofta en typ av figurer så i dina teckningar, men man kan också gå nära. Jag hörde ni pratade om att den här, som är en väldigt stor teckning som ska kapas ner i mindre bitar, och det är något som jag upplevt så tidigare också, att det finns en abstrakt del just när man går nära, men i det här fallet då när du kommer att skära itu den här teckningen, så kommer ju de här kropparna, figurerna, kommer då, föreställer jag mig, att försvinna mer. Just det. Man kommer då att se tecknen. Det tycker jag låter intressant. Det har inte jag tänkt på, att det blir nästan som att man zoomar in, eller att man kommer, ja, det blir ett uppdrag i sig att klippa liksom, att det har jag faktiskt inte gjort förut, men ja. Hur kommer de att presenteras? Ihoprullade faktiskt. Ja, så i det här röret. Jag tänkte skicka runt objektet, ja. Så man kan, om man vill, skriva upp sig och bli medlem, för då kan man vinna ett verk av mig och flera andra konstnärer, såklart. Så det finns en upplaga alltså? Ja, precis. Så det blir ju 100 verk, kan man säga. 100 sådana rör då? Ja. Det är första gången jag gör en upplaga, för annars gör jag ju bara liksom en teckning, ett performance, oftast på en vägg, och sen så målas ju det över och sen så är det liksom slut. Så det är ju första gången jag gör ett verk som behålls på något sätt, kan man säga, och som blir en upplaga. För oftast jobbar jag så liksom direkt i nuet och i stunden, och sen målas det över. Väldigt tillfälliga verk, kan man säga att jag gör. Så det är
Jag har aldrig gjort en upplaga och det är lite läskigt på något sätt, men ja. Men då när du gör såna som det här jag nämnde förut då, som du gjorde på Bonniers och gjort ja, flera olika. Ja, det gjorde vi såna. Performance samtidigt ja, faktiskt den kvällen. Då är ju dokumentationen väldigt, väldigt viktig då. Ja. Att jag liksom, eftersom att verket tvättas bort, för det var på en glasfasad, så är video och bild viktigt då. Mm. Det liksom blir någon, det blir väl självaste verket då, fotorna och videorna. Men jag tycker det finns något väldigt vackert i att man har gjort någonting någon gång på en vägg, på någon institution eller någon fasad. Och sen tvättas det bort. Vad händer då med... Vad fanns det någonting där? Målade, finns det någonting bakom väggarna? Vad händer med det verket? Alltså att det finns något väldigt vackert med något... Att det... Ja, det finns någonting bakom allting som... Ja, bakom den väggen, i en vägg, bakom en vägg. Trots att det är övermålat så finns det någonting bakom de centimeterna, bakom den väggen. Alltså att det kanske låter lite så här ja, nostalgiskt, men det finns någonting bakom. Och jag gillar att jobba lite så här tillfälligt, att täcka över något, ta bort. Det är att man behöver inte alltid göra verk som alltid är fysiska som man kan ta med sig hem. Två tredimensionella. Men senaste året när man inte har kunnat träffats och jag har utvecklat mitt konstnärskap väldigt mycket, så har jag faktiskt börjat göra mer skulpturer och gått lite bort ifrån performanceverken som jag började med och gjort verk som man kan ta med sig hem. Men jag gillar någonting också med att göra verk som faktiskt bara målas över. Mm. Finns hemma hos någon på en vägg. Nästan som en tapetsera om någonting. Mm. Alltså bara täcka över något. Mm. Jag har ju sett några grejer som du har gjort, vad jag förstår, på senare tid. Där teckningen kommer ut i rummet. Mm. Jag har sett att du har postat och ja, lite. Kan det ha varit? Det som linjerna blir istället för tvådimensionella på en glasskiva eller ett papper, så kommer de ut och har en egen kropp så att säga. Just det, kanske vet vad du menar. Kanske från min hemstad ja, i Växjö. Ja, jag tror det. Ja. Ja, men precis, att jag försöker jobba lite mer med att någonting som kommer ut från rummet istället för i väggen. Men det är intressant tycker jag hur i början så jobbade jag mycket med tre whiteboardpennor. Och det var den svarta, den blåa, lite den gröna. Och de jobbade jag med väldigt mycket hela tiden till att jag nu kanske... har utvecklat det till teckning som kanske kommer ut i rummet. Mm. Som en slags skulpturer kan man ju säga då. Ja. Men jag försöker ändå vara lojal mot ett bildspråk som jag alltid har haft. Men hur, jag försöker kanske... Ja, men jag tänkte faktiskt fråga dig, en fråga dig. Hur är man så länge lojal mot sitt bildspråk som konstnär- i så många år, och hur håller man, för jag tänker att konstvärlden ibland liksom jagar nya stjärnskott, att det är det man liksom hela tiden vill upptäcka någonting nytt, men hur förblir man ett stjärnskott och hur håller man det uppe i så många år? Det finns inget val, ja. Så den är bara att fortsätta. Mm. Och ja, som i mitt fall så har jag väl, jag brukar säga att jag insisterar och
ja, fortsätter. Mm. Och det finns, jag jobbar ju då med teckning och det skrivna ordet hänger ihop väldigt mycket. Så, och det är något som har följt med hela tiden. Men sen kan jag växla också då. Jag jobbar med musik, elektronisk musik och performance. Och jobbar med böcker, alltså böcker som jag gör själv. Så. Och det tror jag har varit ett sätt att hålla mig vid liv helt enkelt. Och att jobba med de här olika delarna. Så jag kan lägga undan. Om jag håller på med någonting, låt säga teckningsprojekt eller någonting, så kan jag lägga undan och så kan jag börja gå till studion och sätta mig och jobba med musik och ge ut skivor eller göra en konsert. Och det tycker jag är väldigt, väldigt skönt. Ha det växelbruket. Mm. Så. Vända dig till liksom musiken, ge ut böcker. Mm. Och liksom att du har liksom andra medier att ändra dig till. Jo. Mm. Så det är ju ett sätt, alltså rent konkret, så att överleva, tror jag. Och det är ju samma sak, va? Bakom ytan. Mm. Så är det ju precis samma frågeställningar eller samma energi och drivkraft som ligger. Oavsett om jag håller på och gör en teckning eller jag gör en performance. Så det hör ihop helt enkelt. Jag tänkte, hur ser du på självlärandet? För jag får väldigt mycket... Ja, men folk är väldigt nyfikna på att jag är självlärd. Mm. Och jag fick en fråga ganska nyligen... Ja, men fascination, men att det var någon som frågade mig, ja, men det skrivs ut så mycket om att du är självlärd. Och då svarade jag, men jag tar sån stolthet över det ordet självlärd, för jag tycker det är det finaste som kan skrivas om mig. Att jag tycker inte det är någon... För mig är det något väldigt fint att man skriver ut att jag är självlärd, för att det är... Ja, men för mig är det ett väldigt fint ord, och det är sanningen att jag har lärt mig det jag kan själv, för att jag har inte gått någon skola. Och jag tar en väldigt stor stolthet i det. Hur ser du på det? Jag tycker det vittnar väl om att du har en kraftig motor som driver dig helt enkelt framåt. Och jag menar, det här med att gå på konstutbildning och allting, det innebär ju ofta väldigt mycket att dörrar öppnar sig och man kommer in i ett slags sammanhang, socialt, konstnärligt sammanhang. Och det är ju bra, det kan ju vara bra. Ja, jag har ju inga vänner. När man är själv har man ju inga vänner. Det är nackdelen. Nej. Men det har du ju. Ja. Så det är väl det är bra, det är starkt. Mm. Och du vet vad du vill. Du har den här energin som tar dig framåt. Mm. Så det är ju bara att tacka och ta emot. Mm. Och hur hamnade du in i konsten? Vi har pratat lite om det förut, men jag tänkte att för de som inte känner dig... Och... Nej, jag tror jag började väl som alla. Alla håller ju på när de är barn. Mm. Jag menar... men sen... Jag kommer ihåg när jag gick... På min tid så gick man ju snabbt före man började skolan. Så gick man på lekskolan. Jag kommer ihåg när jag gick sista dagarna på lekskolan, och alltså efter sommaren skulle jag börja på grundskolan då, första klass.
Jag kommer ihåg, jag hade dystra tankar på vägen hem och tänkte att nu börjar vuxenlivet. Nu blir det aldrig roligt mer. Nu får man inte leka, va? Så. Och det var ju jättedeppigt. Och så var det i väldigt hög grad, va? I skolan. Så. Men samma sak där. Det blev som en slags subversiv verksamhet. Att fortsätta med penna och papper. Så. Och när jag var... Ja, gick i nian då, så ville jag inget hellre än att söka till en konstskola. Men du gick i nian? Ja, precis. Ja. Och, wow. Men det fick inte jag för mina föräldrar då. De tyckte jag skulle ha ett anständigt jobb och tjäna pengar. De visste hur konstnärer levde. Så då gick jag igenom sån här 4-årigt tekniskt gymnasium, och man satt och gjorde stora ritningar så här vid ritbord. Och mina av de här ritningarna var alltid fyllda med en slags figurer och små teckningar i marginalerna runt om. Det var där jag la energin. Så. Men efter det här då, så var det öppet och fritt, och då kunde jag börja på konstskolan, som var väldigt, väldigt bra. Man fick göra vad man ville. Jag gick på nian då i 5 år, och det var ingen som brydde sig eller sa någonting, utan jag kunde jobba på med mina grejer. Och det är ju ett privilegium, så, och en startplatta. När insåg du, när var liksom, fick du någon kommentar på teckningen, alltså dina teckningar, när var marginalen? När var liksom första gången du insåg att de var speciella för dig, eller liksom att teckningen betyder något för dig? Ja, vad ska jag säga? Det var ju mer som en egen... Det hade sitt eget liv, det där, va? Och som i det där fallet då, på skoltimmarna, yttrade sig som ett slags klotter i marginalen och sådär. Men det var det viktigaste, va? Det som låg vid sidan om. Så. Och så kan jag tycka att det är fortfarande än idag. Det är aldrig det man fokuserar på, utan det är det som ligger vid sidan av. Det liksom blir... Jag har ju lärt mig nu att inte slänga eller stryka över eller förstöra teckningarna. Det är först i år som jag inte spiller kaffe eller strampar på eller viker eller förstör mina teckningar. Så att det är nu jag börjar sortera, ha en perm snyggt, liksom, försiktigt ta hand om mina teckningar, liksom, är snäll mot dem. Förut så bara liksom var det telefonklotter vibb, liksom, vilket jag också tycker om, men det är först nu som jag kanske, för att jag får fler komplimanger och min konst uppskattas mer, men det är först nu som jag vet att det kanske är mer värdefullt som jag sorterar och tar hand om mina teckningar. Men förr så var det ju bara liksom i papperskorgen, liksom. Jag tänkte på, jag fick ett sms av dig för någon vecka sedan, tror jag. Och jag tror det handlade om, du hade, Moderna Museet hade köpt in en grej. Ja. Får jag? Ja. Då skrev du och sa... Skicka som verkliga semester. Ja. Och så, nej, det var inget. Det är en ära, skrev du. Och så upprepar jag det. Det är en ära. Nu måste jag arbeta hårdare.
Jag tyckte det var väldigt fint. Ja. Det säger ju någonting om dig och din ambition. Och... Mm. Jag kände väl också någon press att nu så... nu har jag väl, nu måste jag liksom jobba väldigt, väldigt hårt. Att vad har jag liksom att jobba mot nu? Att jag tänkte att jag kanske blir inköpt till Moderna när jag är, jag vet inte, 50 eller 60 år. Men jag blev inköpt nu och då, det betyder att jag måste jobba väldigt, väldigt hårt. Så jag blev helt rädd när jag skrev så till dig också, att jag kände att nu måste jag jobba. Okej, jag har blivit inköpt nu. Vad har jag för mål nu? Nu måste jag ännu högre mål. Och vad betyder det här? Jag blev helt alldeles pressad. Men också att jag kände att vilken ära. Liksom, att det var väldigt stort. Mm. Mm. Det var så fint. Jag reagerade på ordet hårdare. Så det är väldigt fint. Det berättar ju väldigt mycket för oss utanför, så att säga, om dig. Så. Ja. Och jag jobbar ju hårt. Eller jag tänker att de flesta som inte är konstnärer kanske tänker att att man förstår nog inte hur hårt konstnärer liksom jobbar, att det är en väldigt, det är en fint yrke, men det är en väldigt hård arbetsbörda liksom, och utan utbildning så är det också väldigt ensamt. Man kanske inte har kollegor som man delar ateljéer med, man kanske inte har det här, vad kan man kalla det, ett kollektiv, utan det är lite mer så här ensam varg vibben, vilket jag tycker om väldigt mycket, men det kan bli väldigt ensamt. Men det finns en härlig nostalgi också i att det är ensamt och hårt på något sätt, att jag gillar det på något sätt att. Har du haft någon typ, jag kan påminna mig själv när jag var i tonåren då och ville söka till konstskola och så. Jag hade en väldigt romantisk uppfattning om konsten och att vara konstnär. Va? Mm. Att det var ett annat liv. Så, och det är det ju. Mm. Men ändå så kanske den föreställningen låg någon annanstans. Va? Och för en ung människa, alltså om man är tonåren eller någonting, så erbjöd det ju en flyktväg, eller nej, kanske inte flykt, utan just att man såg en annan dörr, en annan möjlighet så, att gå in i ett liv som tog med hela människan, va? Hela jag, så att säga. Mm. Så. Och det har ju, det är ju inte så längre, tycker jag. Det är inget romantiskt, men ändå är det någonting som är väldigt belönande, alltså självbelönande så. Och som betyder väldigt mycket. Mm. En konstnär pensionerar sig, en konstnär. Och säger, åh vad härligt, nu lägger jag av. Mm. Nu får jag 8000 spänn i månaden. Och nu kan jag göra vad jag vill. Men så är det ju inte. Utan man fortsätter ju. Jag har en performancegrupp tillsammans med en kollega som heter Kent Tankred, och vi är samma ålder och vi brukar säga det, att vi kan fortsätta att jobba med den här typen av performance ända till vi kanske bara kan röra ett finger eller någonting. Vi ligger i någon kuvös eller någonting. Så det är fint. Wow.
Jag tänkte, för att låna dig. Det är ju fantastiskt härligt att höra om hur ert konstnärskap blir till. Leif har ju följt kanske 20 år och varit medlem i din nation också, Elgaland Vargaland. Fatima har väl, jag har bättre koll på din bättre hälft helt enkelt, Joakim, som har följt säkert 20 års tid. Men jag tänkte kanske släppa in lite frågor innan vi avrundar också. Känns det okej med er? Ja. Ja, då har vi... Ja. Jo, ni har ju jobbat liksom i samma rum med performance, bredvid varandra. Skulle ni kunna jobba på samma papper? Vilken bra... Ja, det har ju varit en dröm. Jag har ju faktiskt... Vi har jobbat i samma rum och... Ja, en collab skulle vara fantastiskt. Om Leif vill. Jag tycker det skulle vara intressant. Ja, spännande. Jag ser väldigt mycket likheter i vår konst, om jag får ge mig själv den komplimangen. Men ja, kanske i framtiden. Är det någon annan som vill... Hej, Ulrika. Dels tänkte jag bara på en sak. Det finns ett buddhistiskt uttryck som säger allt jag har, allt jag kan och allt jag vet har jag från andra. Jag bara tänkte på det här att jag själv lärde vad det innebär. Men jag undrade bara lite hur ni träffades. Eller hur blev ert, hur skapades ert möte? Hur skapades vårt möte? Ja, men det var nog via konsten. Vi... känner nog varandra via konstnärer, men det var nog kanske där på Bonniers faktiskt. Eller du sa i en intervju att du tyckte att min konst var spännande. Och sen så hade du ett performance och jag hade ett performance. Men jag kanske avbröt dig i ditt performance. Men ja, i ett performance möttes vi. Ja. Precis. Då ska vi börja med att tacka så otroligt mycket, för det var fantastiskt härligt att få höra mer. Som sagt, gamla och nya idoler. Och stort tack till Sveriges allmänna konstförening, Sara och Anna. Och vi kommer även sända Brillovox nu i helgen under Gallery Weekend. Så det är två stycken talks som vi sänder ifrån. Dels på lördag klockan 1 och söndag klockan 2. Och det är bara logga in och kolla. Vi har även en systerserie som ska pusha lite för. Och det är Rich Aux. Det handlar om samtal om musik. Och där kommer Jenny Wilson och gästar oss på tisdag i Lilla Barn. Det kan man också kolla in. Richaux.com. Men med det sagt så vill jag tacka alla som kom. Så många härliga ansikten som man känner igen. Och framförallt stort tack till Fatima och Leif som kom och gästade oss.